Agendan för idag, eller för den här timmen. Jag tänkte att vi skulle börja prata om varför man ska starta eget. Vi går igenom affärsplan, varför det är viktigt att ha det. Och olika företagsformer. Det finns ju en hel uppsjö. Vi kommer prata om förutsättningar och lite tips om på vägen vad man ska tänka på när man startar sitt företag. Marknad och marknadsföring. Jag skriver in en parentes, digital närvaro. Och vi kommer att avsluta med sälj och så sälj och lite mera sälj. Det är inte så lite viktigt om man startar företag att man faktiskt har någon som köper produkterna eller det man säljer. Där vill jag att alla både läser och hör. Alltså varför ska man starta ett bolag? Så innan man startar sitt företag så kan man tänka igen den här frågan. Har man inget bra svar, starta inte företaget. Alltså varför ska du starta ett företag? Det finns många svar på den här frågan. Jag tänkte ta ett litet exempel på ett av de företag som jag har varit med och startat. Jag flyttade från Övik till Bollnäs i mitten på 90-talet, 92. Och gick en utbildning där som heter kommunikation och media. På den utbildningen så fick man lära sig att göra trycksaker. Man gjorde broschyrer, man gjorde tidningar, etc. Men det var en kille på TV som hette Bill Gates som sa multimedia. Och det här tyckte jag lät fräckt. Så att jag skulle säga, jag tjuvlånade ett program hos min lärare. Jag gick in dit på kvällen och lånade ett program och installerade på min Macintosh-dator. Och det här var programmet Macromedia Director. Det var ett multimediaprogram. Och tyckte det här var kul. Man kunde få saker att stanna kvar på skärmen. Och ska ni veta, den här tiden, 92, 93, då fanns det knappt en CD-spelare. Det var diskettstationer. Men i alla fall så började jag tänka, vad ska man ha det här till då? Och kom vi fram till tanken att, ja men, skulle man inte kunna låta datorn läsa upp text för sådana som har svårt att läsa och skriva. Tänkte, okej, det kan en dator göra. Och tänkte, vad ska man ha det till då? Och tänkte jag, högskoleprovet. De som har svårt att läsa och skriva har ju säkerligen svårt att utföra ett högskoleprov under tidspress där man ska läsa och skriva. Så jag satt tillsammans med några klasskompisar, vi var väl tre, fyra stycken. Och gjorde en demo på det här, där datorn läste upp texten och det var helt revolutionerande på den tiden. Och så bjöd vi in Högskoleverket. Och av någon anledning så tyckte man att det här var ju kanon. Det här ska vi göra. Och då frågade de, vad kostar det då? Vi hade ingen aning. Vi gick i skolan och så tänkte jag, 50 000 kanske? Och det sa de, ja, det är taget. Och i den vändningen fick jag också frågan om att vara med och vidareutveckla den här utbildningen som heter kommunikation och multimedia. Och då tänkte vi, jaha, nu har vi fått massa uppdrag här och då, det var ju våran orsak att starta ett företag. Att vi hade kunder som ville köpa våran kunskap. Och då startade vi ett bolag som heter Kaleo Multimedia. Och det startade vi 95. Och Kaleo betyder vi kan på latin-ish. Gjorde högskoleprovet och det här vart ju ganska mycket intresse om det här. Så då fick vi också göra en samhällskunskapsbok. Där målet var att inte ha någon text överhuvudtaget. Och den här
vart vi med någon tävling så vi fick åka ner till Genève. Och var med i, om det var VM i multimedia tror jag det var. Där träffade jag Jonas Birgersson, bredbandsbolaget. Och vi hjälptes åt att göra deras första hemsida. Så det var som ganska rolig tid. Och vi startade ett företag för att vi råkade kunna multimedia, inte så många andra kunder. Så det var min orsak. Så innan man startar ett bolag så fundera igenom varför ska du göra det. Finns det någon som vill köpa det du har att sälja? Det är en bra start. Och jag ser att ni är jätteduktiga på att skriva namn och ort i chatten. Fortsätt gärna med det. Inga frågor så länge. Robert, är det klockrent? Nej, inga frågor som har kommit fram ännu här. Så att det är fritt fram för alla som har funderingar att ställa frågor då till Jimmy. Och så ska vi försöka svara på dem så gott vi kan. Bra, tack. Det vi startade här, vi startade ett företag helt utan affärsplan. För vi visste ju inte riktigt om vad det var för någonting med affärsplan. Vi gick direkt från skolan och behövde ha någon ställe att fakturera ifrån. Jag rekommenderar inte att göra så. Jag rekommenderar att alla som ska starta sitt bolag gör en grundlig affärsplan först. Varför gör man affärsplan? Det finns många olika orsaker, men egentligen är det för att det är ett styrverktyg som du som företagare ska jobba efter. Du skriver ner vad du ska göra eller vad ni ska göra. Och så försöker ni hålla er till den så bra som möjligt. Nyföretagarcentrum har en sida som heter affärsplanen.com. Det är ett gratis ställe där man kan skriva sin affärsplan och man får du fyller i steg för steg och får ut en ganska komplett affärsplan. Vid sidan av att jobba som coach på Curonova och ansvarig för Region Norr så bedömer jag också affärsplaner. Vi har ett uppdrag ifrån Arbetsförmedlingen där de får in affärsplaner från människor som vill starta sitt bolag. Och sen skickar Arbetsförmedlingen dem till mig och det här gäller då Västernorrland för min del. Och den kommer till, ska jag säga, 95% ifrån den här affärsplanen.com, alltså mina affärsplaner som jag får. Under fjolåret fram tills, jag säger ett och ett halvt år ungefär, har jag bedömt ungefär 200 affärsplaner. Och till min glädje ska jag säga att 6 månader efter företagsstart så driver ungefär 95% bolagen vidare. Och jag bedömer då affärsplanerna för att Arbetsförmedlingen ska besluta om starta eget bidrag. Jag såg Kent Grundström precis. I en affärsplan så ingår ju givetvis ett budgetarbete. Man ska skriva vad man ska göra, vem man ska sälja till och naturligtvis kostnader och intäkter. Okej, inga mera frågor? Bra. Jag tänkte vi skulle gå en liten bit in på att prata om olika företagsformer, för det kan vara en liten djungel. Så jag kommer att switcha ifrån PowerPointen till en PDF.
och gå igenom de viktigaste skillnaderna mellan enskild firma, aktiebolag, handelsbolag etc. Så, jag hoppas att alla kan se en sida som det står välj företagsform på. Och de olika företagsformerna jag kommer att prata om är enskild näringsverksamhet, handelsbolag, kommanditbolag, aktiebolag och en ekonomisk förening. Vi börjar med en juridisk person. Och med juridisk person, det menas vem som får stå som skuld om någonting inte går som det ska. En enskild näringsverksamhet är inte en juridisk person, utan då står du själv för skulderna. Ett handelsbolag är en juridisk person. Men vi kommer till ansvaret sen. Ett kommanditbolag likaså, aktiebolag och ekonomisk förening likaså. Jag ser att vi har fått en fråga här. Jag har en annan skärm uppe här, Robert, som jag tittar på ibland. Och hur mycket får man i bidrag när man startar ett företag? Höjs det nu när det är corona? Och bidraget man får när man startar bolag, om man blir beslutad att bevilja starta eget bidrag, det motsvarar bidraget du har idag. Alltså har man A-kassa så motsvarar A-kassan etc. Det som däremot skiljer med nu när coronan har kommit in, det är att det är mycket, mycket lättare idag att få ett bidrag som sträcker sig 12 månader. Tidigare så fick man bidrag maximalt 6 månader och det var väldigt, väldigt svårt att få förlängt. Nu har Arbetsförmedlingen ganska snabbt ställt om och kan nu ge beslut på 12 månader. Det är en jättestor skillnad, så de har i princip dubblerat möjligheten att få bidrag. Och när vi är inne och pratar om bidrag, så från och med januari 2019, alltså för lite drygt ett år sedan, så togs det beslut att man får inte ta ut någon form av lön under tiden man har bidrag. För då anses det att det ska räknas av ifrån bidraget. Så om ni startar eget och får ett starta eget bidrag, så se till att inte ta ut lön. Och tanken med det här är att man ska som företagare ska försöka lägga så mycket pengar på kistbotten som det bara går tills man kommer till en dag när man behöver ta ut lön. Därmed är inte sagt att man inte kan ta ut milersättning och sånt som där man faktiskt behöver lägga ut pengar för att driva verksamheten, men inte lön. Det finns också en annan sak som man kan söka när man startar eget. Det är investeringsstöd. Om man har någon form av funktionsvariation eller någon annan kodning hos Arbetsförmedlingen, så kan man få upp till 60 000 i investeringsstöd. Och det här är för att underlätta för de som har speciella behov att även kunna starta ett bolag. Vi går vidare på företagsformerna. Antal ägare, det är en viktig sak att poängtera, att en enskild näringsverksamhet, den får bara vara en person. Ett handelsbolag, det ska vara minst två personer eller företag. Samma med kommanditbolag eller företag. Ett aktiebolag
minst en person. Men då behövde han styrelse sen, men det kommer vi till. En ekonomisk förening, minst 3 personer eller företag. Okej. Ägarnas ansvar. Det här är någonting jag brukar poängtera alla gånger jag har startat eget möten. Att en enskild verksamhet, då är det du som företagare som står för företagets skulder. De få gånger där jag behöver rekommendera till företagarna att inte starta ett bolag, det är när man riskerar att sätta sig i en långvarig ekonomisk kris. Hade ett exempel i en större stad. Det var en person som skulle starta ett bolag mitt inne i stan och sitta med en hyra på 20 000 per månad i ett 5-årigt hyresavtal på en enskild firma. Vilket innebär att om verksamheten skulle gå omkull efter första 6 månaderna, starta eget bidragstiden, så skulle den personen sitta med en personlig hyresskuld på 20 000 per månad i 4,5 år. Det slutade med att den personen startade en webbshop istället. Och det funkar utmärkt. Handelsbolag. Det är om möjligt ännu farligare. För att där blir du inte bara skyldig vad du ställer till med själv, utan även med vad din kollega ställer till med. Det vill säga, om ni startar ett handelsbolag med 2 stycken och en person går in i avtal som du inte har koll på, och exempelvis i ett hyresavtal, och den personen går i personlig konkurs, då kommer du dras med i den svängen. Kommanditbolag. Då finns det något som heter en komplementär, och det är ett komplicerat ord. Men det är en person som är ansvarig om företaget inte kan betala sina skulder, så det är också ett personligt ansvar. Ett aktiebolag. Där är aktiebolaget ansvarig för skulderna. Kent, du får, är det inte bara om det tecknas i företagets namn, vilken företagsform tänker du på, Kent? Handelsbolag, jo, alltså om jag som privatperson köper en bil, så kan inte min kollega råka ut för det. Men köper min kollega en bil i bolagets namn, då är vi lika skyldiga bägge två om det går åt skogen. Bra fråga. Ett aktiebolag, där ansvarar bolaget för skulderna. Därmed inte sagt att man går fri. Om det gäller skatteskulder så kan det slå tillbaka på styrelsen och ägarna. Så att skatten ska vara försiktig med. Ekonomisk förening, samma sak. Det finns väldigt mycket att prata om olika företagsformer. De allra vanligaste är enskild näringsverksamhet eller aktiebolag. Det är de vanligaste som jag har stött på under de 200-300 som jag har startat. Ett kapitalkrav, där har det sänkts i årsskiftet på ett aktiebolag. Det var 50 000 tidigare, nu är det 25 000. Och det här är ingenting du behöver betala eller ni behöver betala, utan det är att ni ska ha egendomar i bolaget som är värda minst 25 000. Går det under det, då ska man vara försiktig. För då måste man enligt lagen upprätta en balansräkning. Och nej, gå inte under aktiekapitalet om ni startar ett aktiebolag.
Tyvärr är det lättare att göra det nu när det är bara 25 000, men det är också lättare att starta ett aktiebolag. Jag tänkte vi stannar med lite frågor här, för det är väldigt, väldigt mycket statistik och allt det här hittar ni på verkstan.se om ni skulle söka. Men har ni några specifika frågor om bolagsform? Ja, ingenting som har kommit in här ännu. Jag tänkte ställa en fråga till dig, det här med starta eget bidraget. Det var ju en positiv nyhet att det är från att man kan få det från 12 månader. Gäller det här hela landet eller är det lokala variationer och från vilket datum är det ifrån? Vet du det, Jimmy? Jag tror att det gäller hela landet och det datum som gäller det är förra veckan. Så det är väldigt, väldigt färskt. Men jag rekommenderar ju att ni pratar med lokala handläggaren som har hand om starta eget beslut. Men det gäller det i hela Västernorrland som vi har här, så bör det gälla hela landet. Kan inte tänka mig något annat. Så att det var ett sånt halvsvar på frågan, men prata med handläggarna på Arbetsförmedlingen. Det finns alltid en handläggare som hand om starta eget bidrag. Torbjörn Olsson här har en fråga. Vilken bolagsform skulle du rekommendera, Jimmy? Ställer han för fråga här. Då får jag gå tillbaka till startar man ett företag själv och är ganska komfortabel med att man kommer att sköta ekonomin och man kanske inte har så stora fasta utgifter, då rekommenderar jag enskild näringsverksamhet. Det är mycket lättare, du behöver ingen styrelse och det är lätt att komma igång. Om man startar ett bolag där det finns risk involverat, vilket det finns i de flesta, men alltså stora risker, du ska sätta dig i hyra, du kanske ska hyra en lagerlokal, aktiebolag. De andra rekommenderar jag inte. Jimmy, du har ju läst ganska många företagsprojekt som har kommit in till dig när du bedömer deras planer. Vad är det vanligaste fel man gör som nystartad och vad brukar man missa där? Jag tänkte på om det är någon här i församlingen här som funderar på att öppna eget, så kan man ju kanske stävja redan det här. Det absolut vanligaste jag ser som jag brukar vilja ha kompletteringar på, det är budgeten. Det är inte jättemånga, men det är hyfsat många som missar på att budgetera. Jag brukar kunna se de som budgeterar med en vinst på 80 000 men har inte räknat med löneuttag. Och då kan man räkna ut att det blir rätt lite pengar i slutändan. Och då mitt jobb är inte att försöka trigga dem att skriva en högre, utan försöka få dem att tänka, ska jag verkligen starta ett företag? Finns det andra möjliga intäkter att få? Kanske jag ska söka, det finns ju om man säger enskild näringsverksamhet här igen, så kan du söka F-skatt. Det är företagsskatt. Men jag brukar rekommendera alla som startar enskild näringsverksamhet att söka FA-skatt. Vilket innebär att du också kan vara anställd för att täcka upp för inkomsten. För de allra flesta människor behöver ju ha mat på bordet och man behöver betala hyra och så. Så att det är där jag brukar se att de flesta missar, att de kanske har räknat alldeles för lågt för att kunna leva på det. Och det brukar jag ifrågasätta. Hoppas du har svar. Och jag fick en fråga här från Kent Grundström. Det är bara aktiebolag som har revisorskrav och det är inte ens aktiebolag numera.
Utan det finns inget krav på revisor på aktiebolag heller. Däremot om man omsätter, mycket pengar, då har man krav på revisor. Jag tror det ligger på 5 miljoner tror jag ligger på per år. En fråga till dig, Jimmy. Jag tänkte på det här med starta eget-bidraget. Om man nu startar eget, om det är någon här som funderar på det och får starta eget-bidrag, kan de under tiden de har startat eget-bidraget och bedriver firma jobba extra kanske på någon timme på något ställe för att så här, dryga ut matkassan lite grann just i starten, eller är det helt förbjudet enligt AFs krav? Om du har FA-skatt så kan du också få inkomster från anställning. Under start-eget-perioden så kan det bli problem att jobba vid sidan om. Då rekommenderar jag att man pratar med den som man ska jobba åt och fråga om man får fakturera. För då kan de inte, då är det inga problem. Så länge du fakturerar, inga problem. Joakim Hale, vilken bolagsform tycker du är lättast att driva enligt din personlig, ja, personlig för nybörjare? Och sen var det tidigare en fråga här från Kent Grundström här, och det här med revisionskrav. Tidigare var det det med stor omsättning som det är revisionskrav här. Så det blir två frågor här. Hängde du med här? Jag snuddrade lite här. Vi börjar med revisionskrav. På kommanditbolag, aktiebolag och ekonomiska föreningar så ska det finnas revisor. Däremot ett aktiebolag ska ha en viss form av omsättning, 3 eller 5 miljoner, så kan man välja att inte ha revisor. För att svara på Joakims fråga här, helt klart en enskild firma. Och det är lättast att starta, det är lätt att lägga ner, och om man är försiktig med pengarna och vet vilka pengar som tillhör dig och vilka pengar som tillhör bolaget och vilka pengar som tillhör staten, då är det väldigt lite risk. Och det här är någonting som man går igenom med starta eget rådgivare. Men helt klart enskild firma är lättast att starta och lättast att driva. Jag hjälpte en kille att deklarera igår. Jag hjälper ju både att starta företag, och sen får vi också möjlighet att hjälpa deltagarna med marknadsföring, deklaration, bokföring etc. Och det tog en halvtimme. Så att enskild firma helt klart lättast att starta. Hoppas du var nöjd med svaret. Då skulle ni vilja ha den här sammanställningen, så får ni jättegärna säga till. Jag kommer att skriva min mail i chatten i slutet av det här seminariet. Nu tror jag att vi ska gå över till PowerPointen igen, för att annars så kommer vi att behöva prata flera timmar. Det är en utmaning att prata, starta företag i en timme. Så att jag stänger den här. Gå tillbaka till min PowerPoint. Får jag slika in med en fråga där som Lina har här. Yes. Om det är smidigt att omvandla en enskild firma till AB. Det går, men det är inte jättesmidigt. Beror lite grann på hur mycket du har omsatt och hur mycket du har satt värde i ditt bolag. Om man tänker sig starta någonting som ska ha anställda och kanske bli lite större i en förlängning, så rekommenderar jag att starta aktiebolag på en gång. Men det går absolut att göra.
Inte jättesmidigt, men det går. Så Lina, om du funderar på att starta någonting som du tror att du ska ha personer anställda och du ska bli lite större och hantera lite större mängder pengar, så starta ett aktiebolag på en gång. Det är inte så stora pengar inblandade i det idag, utan det är 25 000. Jag kallar det här för förutsättningar. Så förutsättningar på att man ska starta ett bolag. Hur ser det ut för din marknad idag? Många som startar bolag som innebär att man ska träffa människor, de har det ju jättejobbigt idag. Om man däremot startar ett bolag som sysslar med webbhandel, så kan man ju få ett uppsving idag. Är din egen situation stabil? Och här får man ställa sig frågan, hur ser det ut hemma hos mig? Har jag koll på ekonomin? Kanske jag har en familj som där en jobbar och kan ta mycket av kostnaderna under perioder och inte går så bra. Så en gång i mitt företagsliv så var jag tvungen att vara utan lön i 6 månader. Det var inte riktigt så illa som det här, men det stavas IT-krasch. Och det var inget roligt. Jag hade massa anställda och tänkte att ja, det är klart att jag sätter mig själv sist. Det gör man som företagare. De anställda ska ha lön först. Och vi lyckades rida ut det, men det var inga roliga månader. Jag hade en gammal mentor som hette Björn Bruse. Han sa att man skulle ha, nu får ni hålla för öronen om ni inte gillar svordomar. Men det här var hans ord, och det var att man skulle ha dra åt helvete pengar. Det vill säga, man skulle kunna be vem som helst i världen dra åt helvete och ändå dra runt ekonomin ett år. Och jag hade inte det. Så jag hade så klart någon månad. Och efter det har jag strävat efter att alltid ha de där pengarna som han sa att man skulle ha. Det vill säga att man, om det går åt skogen, så ska man kunna klara sig ganska länge utan att behöva gå ut från hus och hem. Och där kommer man in på nästa punkt, att kontakta de man känner som erfarenhet. Han hade drivit bolag i 40 år. Och var ett otroligt bra bollplank för mig. Både i uppgångar och nedgångar. Ett av företagen som jag drev, det var vi tvungna att lägga i konkurs. Och det var inget roligt. Ett annat företag som jag drivit har jag sålt. Och det var mycket roligare. Så att, och i båda fallen är ett bollplank bra att ha. Det är ingen skam om man behöver lägga ner ett bolag i konkurs. Du blir inte miljonär bara för att du råkar sälja det heller. Men man kan göra båda sakerna både i dåligt och bra. Så en bra konkurs, det är helt okej att ha med sig i ryggsäcken. En bra företagsförsäljning också. När jag sålde mitt företag, det här Kaleo, tänk på att man har en ordentlig startkalkyl. Det säger att man vet att man klarar utgifterna från början. Vi tog ju pengar ifrån de här digitala utbildningarna och investera i teknik för att bygga digitala guider. Så att det tog ju, jag vet inte hur många månader det tog innan ett museum betalade fakturan, men till slut så. Likviditetsresultatbudget. Man kanske kräver en liten förklaring vad som är likviditet och resultat. Likviditet är pengarna på fickan. Resultat, det är hur mycket pengar du omsätter i det året. Det säger, du kan ju göra en omsättning på en sida av året men ha likviditeten på andra sidan. Det vill säga att du kan ju prata med kunden att de betalar fakturorna snabbare.
eller att de skickar räkningar till dig med lång betalningstid. Kostnadsmedveten. Väldigt, väldigt viktigt. Man ska som egen företagare tänka på varenda krona. Det är betydligt lättare att spendera en krona än att tjäna en krona. Så tänk på det. Behöver man den här utgiften? Men samtidigt inte vara dumsnål. Vissa utgifter behöver man verkligen om man tänker med att synas på nätet etc. Vi kommer till det med hur man ska jobba med marknadsföring. Löpande redovisning. Ska du göra det själv eller ska du anlita en konsult? Och vi har fått en fråga här ifrån Joakim igen. Jag såg den, Robert, innan du hann läsa upp den. Det är för att jag pratar så mycket så du får inte en syl i vädret här. Joakim frågar, hur många olika företag har du haft och vilken var svårast och lättare att börja driva själv, tycker du själv? Jag har haft 4 företag. En ekonomisk förening har jag också haft. Och det allra lättaste bolaget som jag driver, det har jag faktiskt idag. Och det är en enskild firma där jag ger ut böcker som jag skriver tillsammans med min familj. Det är det allra lättaste. Jättelätt att starta, jättelätt att driva, väldigt lätt att bokföra deklarera. Det svåraste företaget jag hade, det var när man har anställda. Så fort du har en anställd, då bestämmer du inte själv allting i företaget, för då är du knuten av lagen. Lagen om anställningsskydd till exempel. Så att allra lättast för mig att driva ett eget företag där jag bestämmer själv. Det svåraste var när jag hade anställda. Ju fler anställda desto svårare. Men när man kommer upp, jag hade 100 anställda en gång, då blir det lättare igen. För då behöver man ha så pass mycket hjälp runt omkring sig så att man får. Vi anställde till exempel en vd då. Det var ingen av oss som ägare som tyckte att vi var tillräckligt kunniga på det. Och Kent Grundström igen, tack för inslaget här. Det går att få en mentor som hjälper via AF. Det rekommenderas. Absolut. Det rekommenderar jag också. Så prata med Arbetsförmedlingen. Om ni sitter i Västernorrland så är det mig ni kommer få träffa. Då kan Arbetsförmedlingen köpa 20 timmar stöd. Och här har jag jobbat med allt från marknadsföring till, alltså som sagt, deklaration till logotyper och vad man nu kan för någonting. Bokföringen. Ofta som företagare tycker man att det är tråkigt, men det är väldigt enkelt. Sätt fakturor i en pärm. Sätt räkningar i den andra pärmen. Sätt dem i ordning och reda från början, så är det väldigt, väldigt lätt sen när man ska deklarera. Så, går vidare. Marknad och marknadsföring, digital närvaro. Det här är någonting som jag vurmar lite extra för. Jag har 2 exempel här. Jag tänkte ta det första exemplet med min bok. För 8 år sedan så började jag berätta en saga för mina barn. Och den här sagan kom vi på för 2 år sedan att ska inte ta skriva ner den så det blir en bok. Och då tänkte jag, ska jag nu skriva en bok så måste jag låtsas vara författare. Jag hade inte skrivit en rad tidigare i bokform. Så att då startade jag en webbsida. Jag startade en Instagram-sida och en Facebook-sida. Som heter C-Branch förlag.
Försök, visst är på engelska, fyndigt och bra. Och jag gav mig den på att jag skulle ha över 10 000 följare på Instagram. Och det fick jag. Betalade inte en spänn för det. Hjälpte jättemånga företag igång med digitala närvaron. Och hur man får följare där, det är ett möte i sig. Det kan vi prata en hel timme om. Men jag var väldigt aktiv och lät folk följa mig och lät dem tro att jag faktiskt var en författare. Och när boken var klarskriven så hade jag sålt 500 ex av den till helt okända människor som hade följt mig på nätet. Och kan jag låtsas vara författare, då kan ni driva ett företag om ni har något vettigt att sälja. Det är en jättefördel med de här sociala medierna. Tack Kent. Kent har läst min bok. Vad roligt. Det är inte det mötet reklam för boken, utan för att det faktiskt går att gå ifrån en tanke till handling utan att det kostar en krona. Vad kul Lina. Du får jättegärna mejla mig så kan vi ta ett individuellt möte om du vill ha mera stöd på vägen i ditt bokförfattande och hur du ska marknadsföra dig. Så det, jag skriver mailadressen sen, så det tycker jag ska vara kul. Vi på Curonova valde för ungefär ett år sedan att börja betala lite marknadsföring på Facebook. Och för ett år sedan då var Curonova en fjärdedel så stora som vi är idag. Och det är inte bara tack vare Facebook-marknadsföring, men en hel del tack vare det att vi faktiskt har gått ut och vågat säga att vi är duktiga på det vi gör. För det är inte så värst svenskt att göra det, men vi har faktiskt fått rätt bra betyg av Arbetsförmedlingen, eller väldigt bra. Vi har 4 stjärnor på många orter, de flesta orterna. Så att som företagare, om man har råd att betala en liten slant, så vågar jag nästan säga att man får tillbaka en stor slant om man har en bra sak att sälja. Och här är erbjudan till alltså om ni skulle vilja att vi pratar en timme om bara marknadsföring på digitala medier, så kan vi göra det också. Nu ska jag se en till fråga. Ja, förlåt. Skulle du säga någonting, Robert? Nej, jag såg att du tittade på Joakims fråga här om två startar ett företag och vi äger fastigheten med tillbehör. Hur delas skulderna ifall det går i konken? Om du startar ett handelsbolag så delas det lika. Men kan en inte betala, då får den andra betala. Ett aktiebolag handlar med. De säger gärna att du ska skriva 5 år, men de säger nej, en månad då. Och så kommer ni överens om ett halvår. Och så sitter ni inte fast i någonting. Kan man utgå från hemmet? Det kanske man kan göra. Var noggrann med moms. Betala alltid skatten i tid. Även om ett aktiebolag slarvar med momsen och skatten, då kan du få det i ryggen. Sälj, sälj och sälj. Vi skulle kunna ha ett eget negativt om bara prata sälj. Men det är så viktigt. Det är så viktigt att man har det i tanken att kan jag inte sälja det jag har, sälja idéerna, sälja prylarna, då kommer det inte gå. Det måste finnas någon som vill köpa den erbjuder. Ja, vi kör en timme om sälj också. Det är jättekul att vi får mycket idéer här. Sen en timme om sälj, en timme om marknadsföring. Rock'n'roll, det är bara kör hårt. Och det kan vara mycket sådana här saker som jag sagt nu som har varit tänkt på det. Det kan bli, men i grunden alltså, att köra företag, det är så roligt. Man får göra så mycket resor i både i sig själv och i världen, ja. Det är roligt med företagande, men gör det med risktanke så att man inte gör något dumt.
också håller en utkik här efter marknadsföring och säljseminarium, så ska vi se att vi ska sätta upp det också. Och nu har vi ett par minuter till frågan, men jag tycker ni var så duktiga på fråga under tiden, men vi släpper väl loss funderingar här. Nej, men då får jag tacka för mig. Det var jättekul att få träffa en 100 pers eller någonting vad det var.